Jonas Danielsson här, nedbrukad på Lärbrox. Jag är i Stockholm för att testa den nya Lärbrox-softwaren före det går online. Vilket är jättebra att man får testa innan så man kan komma med feedback till Lärbrox. Så nu ska jag spela lite. Jag började för ungefär 4 år sedan med en polare som spelade... Vi spelade free rolls när min familj har åkt på semester till Portugal. Och sen började han spela turneringar och vann mer hela tiden. Och efter ett tag har han vunnit så mycket så jag tänkte att jag måste också försöka. Så det är hur jag började från början. Jag läste någonstans att du började med free rolls, stämmer det? Ja, precis. Jag och min barndomskompis Emil, vi vann ju en free roll. Emil är alltså Hephaistos på, ja, på Ladbrokes? Ja, Ladbrokes, precis. Vi vann en free roll på Ladbrokes. Och det var så bankrullen började. Så sen har jag väl kanske satt in 30-40 dollar eller något sånt där. Men börjat 0,25-50 och sen jobbat uppåt. Så det finns alltså hopp för dem som börjar längst ner och bygger sig högst upp? Ja, absolut. Har man vilja och lite fallenhet för det så finns det definitivt hopp. Jag vet att du inom kort kommer åka till Vegas. Mm, precis, imorgon. Och hur länge blir du där? Till 13 juli i bästa fall, då sista dagen av VM. Men jag åker hem så fort jag bustar i main event. Så hur många event siktar du på att spela totalt sett? Minst 12 kommer det bli. Det kanske blir några fler som jag köper in i mig i sista stund. Sådär. Men minst 12 i alla fall. Var ska du bo i Vegas? Det blir på Bellagio. Blir det. Under hela tiden och så alltså, i över en månad? Ja, det blir det. Det blir lång hotellvistelse. Dyr nota? Ja, fast det blir inte sådär jättefarligt. Jag vet inte vad det kommer gå på riktigt, men det kommer gå på kanske 15k dollar eller sånt där. Det är Kalashnikov, en dansk kille. Sen har det börjat poppa upp en del ny svenska nick som jag inte riktigt koll på vilka det är. Men Kalashnikov, Pokergirl, de danska spelarna, Satsuki spelar inte där så mycket längre. Ja, det är väl de killarna. Hur är det med de gamla norrmännen? Ja, de syns inte till så mycket längre. Beror det på att du skrämmer bort alla på nätet eller? Alltså lite är det så, men det är ju mycket också för att det finns, alltså Ladbrokes har det är ganska bra spelare på Ladbrokes generellt, så att ryktet om att det finns ganska bra spelare på Ladbrokes skrämmer bort fler spelare och det gör att gamesen minskar hela tiden. Gus Hansen. Vild. Devilfish. Elegant. Annette Oberstadt. Väldigt bra. Dahl Brunson. Läromästare. Dan Negrano. Mediatränad. Nevercut. Fisk. Så vad är några av de grejerna du spenderat pokerpengar på under dina dagar? Ja, det får man väl säga. Det är 2 bilar och en båt. Och vad är det för bilar? En Ferrari och en Lamborghini. Jag tror att man brukar ha en Ferrari eller en Lamborghini. Du har båda också. Alltså. Ja, jag vet. Men det är en lite lång historia. Jag fick lämna in Lamborghini ganska länge så då hade jag ingen bil. Så då köpte jag en och har under tiden, kan man väl säga. Jo, vi hade ett bett om att man skulle springa upp för 14 våningar på mindre än en minut. Och jag gav alla mina polare, vi var kanske 7 polare, alla mina polare fick det här bettet att göra på under en minut. Och det var ingen som grejade. Närmast det kom på 1-0-1 tror jag. Och de mådde ju piss efteråt och fick gå in på rummet och tacka för idag. Liksom. Så det var kul att se dem plågas, det gillar jag. I vissa sporter så, eller det är många som streakar på golf och på fotboll, och då tänkte jag fan, kanske man kan bli först genom att streaka ett final table, så kanske man kan nå nyheterna på det på något sätt. Att nyhetsuppläsaren börjar med att golf and tennis has had its streakers but there haven't been a streaker in poker until this day, och så visar de klippet, så det var planen så. Och hur gick bettet till slut? Nej, det var ju, jag skulle få 50 000 dollar om jag gjorde det. Men Peter fick inte ihop alla pengar. Han kunde lägga, Peter Jepsen, han kunde lägga 30 själv och så skulle han försöka skramla in 20 000 dollar från andra poler. Men han fick inte ihop riktigt hela pengarna så att det cancelades. Hej, Jonas Danielsson här, nedbrukad på Ladbrokes. Kom och spela mot mig på Ladbrokes och njut av showen.